Den här gruppen brukar vi dela in i yngre äldre och äldre äldre. Och det beror på att 70 år idag, det är inte någon som är speciellt gammal. Men det är klart, är du över 90 år så är situationen annorlunda. Och där vill ju vi skada så lite som möjligt med vår behandling. För de yngre äldre så finns det en lång rad av preparat som vi kan välja på att behandla med. Och ofta blir det någon form av kombination. Och det är ofta en kombination som består av kortison, något cellgift och något av de så kallat nya myelomläkemedlen. Och där har vi då immunmodulerare som stärker patientens eget tumörförsvar. Vi har proteasomhämmare som skadar cellen inifrån så att den dukar under. Kortison har vi stor nytta av för att det fungerar som ett cellgift vid myelom. Och de klassiska cellgifterna, de går in och skadar arvsmassa in i tumörcellerna så att de dukar under. Det är en stor fördel att vi har så många olika preparat att välja på. För då kan vi ta fram en kombination för varje patient som passar just den patienten utifrån de egna förutsättningarna så att det blir en så bra behandling som möjligt. Vi följer M-komponenten då kontinuerligt under behandlingen för att avmäta effekten. Och när M-komponenten sedan börjar stiga igen så har vi gott om tid att diskutera vad som kan vara en bra ny behandling. Det kan ibland vara så att den behandling som man senast hade är den som är bäst för en. Eller också så byter vi till en helt ny behandling. Och målet med de här behandlingarna det är då att vi pressar ner M-komponenten till någon form av platå och där vi försöker hålla M-komponenten sedan så länge som möjligt. Kommer det att ta allt det eller? Så hur vet jag hur långt ut? När M-komponenten stiger så planerar vi då för en fortsatt behandling och det kan antingen vara att man tar samma behandling som senast eller också byter vi till en helt ny kombination. Och för de äldre patienterna så är det oftast att vi använder samma typer av kombinationer men lägre doser för att minska risken för biverkningar.